Ja, roligt, vi känner till. Du, är det okej om jag tänder en cigg här inne? Är det okej om jag röker? Frågar jag. Hallå? Ja, det är okej. Hej, jag heter Chante Rooney och jag är skådespelare. Mina uppsatser från högstadietiden håller på att falla i glömska. Men tillsammans med er lyssnare vill jag blåsa nytt liv i dem. Det här är berättelsen om ett annorlunda skönhetsideal. Det är måndag morgon och kirurg Andersson parkerar sin Mäscha utanför sin klinik. Han är Sveriges bästa plastikkirurg. Känd för att kunna ge fruktlösa flickor 2 miljoner att stoltsera med i topless-tider. Och förlänga pojkars prinskorvar till stora snablar med fullt blås. Men idag kommer han att ställas inför sin livs svåraste utmaning. För på brokvisten sitter en liten pojke och väntar. Jag vill tala med dig, Andersson. Jag vill tala med dig. Det sätter sig i fikarummet och pojken öppnar knytnäven och 5-10 000 lappar vecklas ut. Andersson, du förstår, i hela mitt 12-åriga liv har jag känt att något varit fel, att jag saknat något. Jag vill ha en hajfena på ryggen istället för skolväska. Jag vill ha hajtänder istället för den här tandställningen. Och jag vill ha hajfenor istället för vantar, fattar du? Andersson ser länge på pojken innan han säger: är det så att du är mobbad och vill kunna försvara dig så är inte det här rätt väg? Nej, nej, säger den lille pojken. Det handlar om att jag vill vara en hajpojke. Jag vill kunna kasta mig i bassängen. Va? Bryter du mig mitt i uppsatsen? Va? Du kan inte bryta mig mitt i uppsatsen. Okej, fortsätt då. Nej, det handlar om att jag vill vara en hajpojke. Jag vill kunna kasta mig i bassängen på gymnastiken och simma 100 gånger snabbare än alla andra. Nej, men kom igen, inte simma 100 gånger snabbare än de andra eleverna, va? Jo. Vad är det här för någonting? Det här är ju precis samma historia som Konstantin brukar komma hit och dra. Det är jag som har skrivit det här, vad fan är det med dig? Ja, men det handlar ju om hajpojken, och hajpojken är en historia som Konstantin brukar komma hit och dra titt som tätt. Att du plötsligt börjar med det nu också. Vänta nu, nu känner jag. Det är precis som sen när jag läste upp det för klassen. Så börjar klassen sådär, jaha, simmar han snabbare bara för att han var haj? Nej, för att han hade en bra dag. Mm. Och det är en jävla skillnad. Ska se vad fröken säger. Jag får kommentarer på den här. Ja, titta fröken också. Titta här. Hon skriver etta. Precis som du. Det här har Konstantin skrivit. Jaha, vem fan är Konstantin undrar jag? När det är jag som har hittat på den. Hajpojken är skriven av mig. Mm. Jag tror vi tar en tagning till. Du sluddar lite i mitten. Hämta en askkopp eller ska jag behöva köpa fimpen i röven på dig? Nej, jag ska hämta en askkopp till dig.